allihopa och välkomna tillbaka till Studio Florida. Idag har vi en Danish connection med Anders Stjerndrup, Kevin Stor Ellegaard. Hur var uttalet? Perfekt. Ja, perfekt. Annars är det lite Rattrup. Rattrup? Är det så? Nej. Nej, så är det. Det är bara någonting du hittar på. Ja. Hur är läget, grabbar? Är det bra, Kevin? Mycket bra, mycket bra. Ja, jättebra. Jättebra. Det har ju gått ett par dagar nu, vad är vi inne på? 9:e dagen på lägret. Känner ni er lite slitna i kropparna nu? Nej, alltså normalt kan man få lärkulla, heter det på svensk? Ja, man har fått för mycket rejsfiber. Okej. Det har vi inte fått. Det har vi inte fått. Nej, inte fått. Okej, så det är bra. Och du har ju spelat också 180 minuter där, Anders. Yeah. På flera positioner också. Yes, så har du fått all around. Yes, all around. Yeah. Men hur har du känt det? Jättebra. Faktiskt, det är bra att komma igång och spela matcher. Riktiga matcher, inte bara träning. Yeah. Så det är riktigt bra. Och så på många olika positioner som sagt. Ja, det är okej. Ja. Men laget behöver det gör man. Du gör som du beter sig. Ja. Det gör man, ja. Är du lydig? Ja. Kevin då? Du har kört två riktiga mödapass här de två senaste dagarna. Ja, det var skönt. Men det behövs så det är det hela handlar om i början av säsongen, i uppstarten. Mm. Det är viktigt att och blåsa på, även om det är match så är det viktigt också att träna hårt. Mm. Så det har vi gjort och ja, vi har haft lite utrymme med lite skador och sånt, som har gjort att Anders fick spela på lite olika platser. Men det har klarat upp riktigt bra och det känns som om att det har varit viktigt också bara att springa i de matcher där och få mycket fitness i benen. Det ser bra ut. Hur är du som lagkapten som känner av lite? Hur är humöret i gruppen? Nej, det är inte bra. Anna Svensson har slutat så nu klarar man inte här på fiffla och sånt. Så det vi har det hur bra som helst. Det är så. Nej, det är väl en jävla bra kaptein. Super bra. Nej, det är skoj bara, men vi har det riktigt bra. Det är en väldigt enkel och simpel grupp att vara ihop med. Så jeg også til Anders, inden han kom til Esborg, så vi har bare gode kilder. Også ytter man fodbold, ligesom jeg var ytter også. Vi trives. Ja, vi trives bra i fodbold, og det er vigtigt. Så hun møder dig højt, even om vi har været til sammen til 9 år, då er det højt til tår vi får foran. Så vi trives. Mm. Hur upplever ni resten här nu då? Det är ju idag, då är det tisdag när vi är med i Sverige, så är det kanske det är onsdag, men vi ska... Då lägger vi på ett strand i Miami. Ja, fridag imorgon, har du så Miami där? Är det Miami som gäller nu? Ja, jag vet inte när, alltså annars har det mycket i USA, men jag vet inte när jag kommer till Miami igen, eller kommer att vara 3 timmar ifrån. Mm. Så vi tar bilen, 7-8 styck, och ja. Det är en nice kolla. Ja. Är du reseledare då? Nej, det tror jag inte. Runt de andra i Miami. Det kan man inte vara med den gruppen. Det är inte mig med paraply. Nej, vi ska inte ha något bra mat och skoja lite och sånt. Det blir som en skön avslutning, eller det är inte riktigt slut efter det, men vi gör någonting tillsammans. Ja, det blir det. Så kommer det ju en inkylning, har jag hört, som jag ska vara en del av. Mm. Så det blir tufft på torsdag. Ja, det är riktigt höga förväntningar, kan man bara säga. Det blir ett bra show. Det blir ett bra show. Det är trist att det inte kan vara på kamera, för det är riktigt sjovt. Hur länge har du planerat det här då? Sen igår. Så ett dygns planering, det verkar bra. Ja, men killarna kan glädja sig. Ja, det ska man inte. Vi får lämna någon form av rapport på det. Ja, det får vara. Ja, en lille teaser. Teaser trailer. Yes. Och sen väntar du ju ett rejält pass på torsdag också. Ja, då får vi kämpa lite. Ja, men det blir ju... Det blir ju före då och sen blir det Anders show då. Ja. Sång, dans eller något du kan
bara säga något lite. Det kommer lite dans. Lite dans. Och lite, ja, lite sketch. Lite sketch. Ja, så där kommer. Han är så duktig på att dansa. Riktigt duktig. Han har gått till dans för. Min pappa var en. Riktigt bra att dansa. Alltså, du har det gällande till och med. Det må vara gängligt. Det tror jag på. Snappe fødder. Ja. Har du dine klatsko med de der... Vad heter den? Klatsko. Ja, klatsko. Ribbedanska. Ja, sådär. Kan du dansa det, Kenny? Nej, ja. Nu ska jag till Miami nu. Det är lite rytme. Lite samba. Lite... Kan vi dansa lite smule? Alle kan danse en sommer, det er ingen problem. Ja, det er så. Ja, det er så. Ja. Ja, og sen når vi kommer hjem da, længter ni hjem nu? Man længter vel lidt ja, efter familien, så det er hjemme. Så det bliver også bra at se dem igen. Ja. Hjem til lite... Hjem til barnene. Ja. Lidt kaldere. Frugen også, det... ja. Det er lidt tungere at være foran barnene, men... Du har jeg 23 andre barn her, så det åker väldigt många plan här över, som ni kanske hör. Det är första gången faktiskt som vi går i landningen nu. Och vi får prata lite högre nu, tror jag. Ja. Det var väldigt bra med det lätt. Är det någonting som har stört er på nätterna? Ja, det är för dåligt. Det är inte det riktigt bra läget. Jag får på planen är ganska nära. Mat hela tiden, tre gånger om dagen. Få en stor villa också, det är bra. Ja, det är jobbigt att vara fotbollsspelare. Ja, det är solen skinner också. Solen skinner också. Så kan vi inte ha det. Nej. Borås är mycket bättre. Ja, så borås vet man vad man har. Ja. Sitter ni här med varsin dunk också? Det är annars. Jag tycker vi ska, vi ska dricka mycket vatten. Mycket vatten. Ja. Så vi går runt som sådan en galler. Men det är bra. Vi är ju ett land där man inte gör saker halvt, utan ska man dricka vatten så har man en liten dunk. Ja, men då är det lite. Ja, det är bra. Mm. Det är det någon där sett för hur mår du, Kalle? Ja, jag mår bra. Mår du bra? Jag mår bra. Det är också viktigt. Ja. Vad har du gjort de här dagarna? Vad jag har gjort de här dagarna? Är jag du har inte tittat på träning, så vad har du inte gjort? Har inte jag tittat på träningen? Har du tränat så hårt, Kevin, att du inte har märkt att jag har varit där hela tiden? Det är bra, då har du tränat bra. Jag tänker bara, vi folk, vad lite du går i shorts i. Ja, men nu har jag haft shorts på mig väldigt mycket. Och på intervjuerna? Ja, två intervjuer, så det här blir 3 av 4 som jag har shorts på mig. Det är bra. Ni ser vad fina bruna de är. Ja, framförallt för Kevin. Ja. Jag tror aldrig jag hörde människor prata så mycket om en och samma sak som mina ben. Nej, så nu har jag bytt på dem. Men man fick ett chock. Alltså, ja. Det var ju en omställning utöver det vanliga. När du såg mig i sjön så det var man kan inte ha lite ben. Har det blivit någon fel? Det blev bättre. Ja. Du har koll på dem. Du ska ha kredit för försök i alla fall. Bra. Jag tycker vi tar slutord på det, va? Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Trevligt som vanligt. Nice of you. Ja, det är så bra det här. Hej då.